Hallå och välkomna tillbaka till Let's Play Adventures in the Magic Kingdom. Och jag antar att det blir sista avsnittet. Jag ska inte säga allt för mycket, för att ni vet ju hur det blev med Gunman Clive. Bara, det här avsnittet kommer vi klara, det här avsnittet kommer vi klara. Och sen så blev det 4 avsnitt av den serien. Okej, okay. Så nu fortsätter vi bara rakt framåt. Och just det, jag tror det stod 6 stycken tjejer skulle vi rädda. Så att så här ser den här banan ut. Vi kommer att akta oss för de här piraterna. Och vi får se om jag kommer ihåg alla liksom ställena, var de är någonstans. Jag tror det ska finnas en här nere. Ja, det gjorde hon. Så man bara tar dem helt enkelt. Inte så mycket mer med det. De folk som kastar tunnor på oss och andra saker. Men jag tror att det finns bara en här. Så bara tar vi båten. Här ska vi akta oss för kanonkulorna. Okej, så vi bara fortsätter leta. Känns som att det är typ väldigt tajta hopp. Men här har vi nästa i alla fall. Det var 2. Sen här så tar det ju slut kan man väl säga. Fast då klättrar man ner istället. Och går vidare. Det här är ett ställe som jag typ så här. När jag spelade detta. Eller klarade ut det första gången för en tid sedan. Så. Jag dog där. Vi kör igen. Så jag hade inte varit på det stället på jättelänge. Och sen så bara när jag kom dit så bara, ja just det där kommer jag ihåg när mina föräldrar spelade. Jag tyckte det var ett väldigt häftigt ställe egentligen. Så här, typiskt pirat grej. Ska se om jag kan klara detta hoppet. Ja. För jag tror att man slår i taket. Det där var inte jättebra gjort av mig. För vi helst behöver alla träffarna vi kan få. Eller alla hjärtan. Så kan man också göra nämligen. Man behöver inte gå i stegarna hela tiden. Så vi bara fortsätter. Som ni ser så varje minigame är inte så överdrivet långt. Så spelet i sig är inte jättelångt. Så jag kan väl tycka att det är inte Capcoms bästa spel. Jag menar, vi pratar om ett företag som har gjort Mega Man och DuckTales och Chip 'n Dale Rescue Rangers. Alltså seriöst, varför ska jag klättra i den här stegen hela tiden? Game over, continue. Jag för mig att det var bara någon sån här bonusgrej där uppe nämligen. Kommer inte alls ihåg vad det är för någonting här uppe. Okej, jag klarade det hoppet. Så här ska vi. Det bästa är bara att hålla sig i mitten typ. Så. Där har vi typ ljus fick jag. Okej. Oh, just det, de där. Okej, nu känner jag att vi börjar. Nej, vad gör jag? Vad håller jag på med? Så här får jag inte göra. Jag failar grymt stort just nu. Jag för mig att jag, vad var det jag gjorde här nu? Okej, så var man klar. Bara kastar jag. Och sen. Det här är lite jobbigt. Så. Det här var tredje. Jag tror att jag kan klara av det här hoppet också. Ja, fjärde. Och. Vad händer om jag ramlar ner? Okej. Det var det fjärde eller något sånt. Hur många har jag nu? Det står inte hur många jag hade va. Oh, nu. Okej, jag hade tydligen alla nu. Så de ville ju att man skulle tända upp den här elden i slutet och så tar man båten hem. Så vi klarade det. Och de vill att jag ska ta silvernyckeln
som tacksamhet typ eller någonting. Så nu har vi 6 stycken nycklar och vi går till slottet. Och vad händer? Jag vet inte varför, men jag tänkte på det här, på Rygar när jag ser det här slutet. Jag vet inte varför, men... du hittade alla nycklar. Vad cool det är, eller någonting. så att... Det är ett bra spel. Lite kort. Inte det bästa Capcom-spelet. Men... fortfarande värt att skaffa. Kassetten ligger på ungefär 250 tror jag. 200-250. Om man kollar på värdet egentligen mot vad man får i spelet kan jag tycka kanske det är lite för högt pris. Men det har ju lite andra orsaker. Det är ju, folk tror det att typ värdet av spelet är lite baserat på om spelet är bra eller om hur gammalt spelet är. Det är inte riktigt så, utan oftast är det baserat på om spelet släpptes i vissa olika länder, var det exklusivt i vissa länder, var det släppt som bara hyrspel till exempel, som Adventures of Lolo 1 har jag för mig att jag har hört att det var bara ett hyrspel. Den kassetten ligger väl på runt 600 kronor någonting. Och Mr. Gimmick var väl såna grejer. Vad heter det? Flintstones, det tvåan där. Jag tror det släpptes inte i jättemånga exemplar eller i Sverige eller någonting sånt. Eller i världen överhuvudtaget. För det är inte bara här i Sverige som det är jättedyrt. Så det är sådana saker som gör att det går upp i pris, gör det. Så att... Men så är det. Så att jag kan väl tycka att det här spelet kanske borde ligga på 100 spänn för kassetten kanske. Men det gör ju inte det. Det är inte jag som bestämmer priserna här. Men i alla fall. Detta var Let's Play Adventures in the Magic Kingdom. Och ännu ett spel från min barndom. Hoppas att ni har tyckt om det. Kanske inte jättemycket minnesprat eller någonting sånt där. För att jag... har faktiskt inte så här jätteseriösa minnen så i huvudet. Jag vet väldigt mycket att vi spelade det när vi var mindre och mina föräldrar klarade det. Jag kommer ihåg när jag satt och kollade på när de spelade. Men självklart är jag med minnen ifrån andra spel som typ Super Mario Bros-spelen och Tiny Toon och sånt där. Men fortfarande ett barn från min spel. Jag menar ett spel från min barndom. Så att hoppas att ni har tyckt om det i alla fall. Vi hörs i nästa Let's Play. Ha det bra. Hej då.